Då börjar vi med att hälsa dig välkommen tillbaka till HIF. Tack så jättemycket, Mille. Hur känns det att vara här? Känns fantastiskt skönt att vara tillbaka här. Och, ja, klubben man har en väldigt, väldigt stor historik med. Så att det känns jättebra att vara tillbaka. Hur motiverad är du till att sätta igång och jobba? Förlåt? Hur motiverad är du till att sätta igång och jobba? Jag är väldigt sugen på att börja jobba. Det här är en fantastisk, inspirerande utmaning som ligger framför oss allihopa. Inte bara som tränare utan spelare, ledare och alla som är involverade i Helsingborgs IF och supporterna givetvis. Utan dem kommer vi inte klara det. Hur mycket har du följt HIF här under, kanske framförallt under våren? Jag har tittat lite grann. Jag har inte följt allt, men jag har tittat en hel del faktiskt. Ja, där är stor potential i gruppen tycker jag. Hur är din bild av truppen? Jag måste skapa mig en bättre bild här nu i veckan som kommer. Jag har ju inte träffat truppen än så länge. Va? Och ser fram emot att träffa truppen imorgon och börja titta lite grann. Vad har vi och vad saknar vi? Och vad kan vi utveckla? Och givetvis ta ett långt snack förhoppningsvis redan idag med både Chris, Sven och Tengryd som är kvar och jobbar här i Helsingborg. Det blir lite snabbare ryck. Det är inte jättelång tid kvar innan Allsvenskan drar igång här igen efter sommaruppehållet. Vad väntar du då av dessa drygt en och en halv veckorna innan uppstarten? Nej, det är som du säger. Den 28 har vi matcherna och den är väldigt viktig. Vi har en träningsmatch på torsdag redan och där får man titta lite grann också på truppen. Och titta på dem i träningen här i veckan och så får vi söka och jobba fram ett koncept som vi kan arbeta efter. Avslutningsvis, hur mycket ser du fram emot att få gå ut här igen på Olympia? Jag ser verkligen fram emot att komma ut här igen. Det är en fantastisk arena och nu är den klar också. Och gräsmattan ser fantastisk ut så att det ska bli riktigt roligt att komma ut här igen.